Ja, det är sant. Jag har startat en YouTube-kanal om UX-design. Hej vänner och hjärtinnerligt välkomna till min nya YouTube-kanal där jag alltså ska göra videos om UX-design. Och i min första video så tänkte jag besvara en fråga som jag så många gånger har sett dyka upp i de UX-relaterade LinkedIn-grupperna och Slack-kanalerna jag är med i. Vilket är, vilken dator ska jag ha för UX och UI-design år 2023? Och visst, det här är kanske inte lika direkt UX-relaterat som mina framtida videor på den här kanalen kommer att vara. Men jag tänkte att det här är ett bra ställe att börja på, för att utan en dator blir det ganska svårt att göra UX och UI-design. Så jag tog på mig uppdraget att hitta den bästa och i mitt tycke också mest prisvärda datorn för UX och UI-design år 2023. Jag jämförde massa olika modeller, allt ifrån PC-datorer till Macbooks och Chromebooks. Och nu tycker jag att jag har hittat den slutgiltiga vinnaren. Och det är Macbook Air med M1-chippet. Och jag förstår vad många av er nu tänker. Men Filip, jag vill ju ha PC, inte Mac. Och Mac är dessutom jättedyrt. Och jag förstår verkligen de här tankarna. Och det är därför jag i den här videon ska försöka förklara varför jag tror att det här är den objektivt bästa och, som jag sa tidigare, till och med mest prisvärda datorn för UX och UI-designers år 2023. Vi kan börja med den första anledningen till varför det här är mitt val. Vilket är skärmen. För det första så är skärmen väldigt högupplöst, vilket resulterar i att den ser väldigt bra ut att titta på helt enkelt. Men det är faktiskt färgåtergivningen som gör den här skärmen så fantastisk. Vi ska prata om två ord. P3 och Delta E. Vi börjar med P3. Äldre skärmar, eller även billigare skärmar än idag, använder sig av en färgrymd som heter sRGB oftast. Men den här skärmen har bra täckning av det som kallas för P3, vilket är en större färgrymd som rymmer fler färger. Om du bara jobbar inuti Figma eller Adobe Illustrator till exempel, så kommer du oftast att bara jobba med färger som ligger inuti sRGB-färgrymden. Men om du till exempel ska göra lite bildredigering eller till och med videoredigering, så kommer du mer ofta än sällan att jobba med färger som ligger utanför sRGB-färgrymden. Och därför är det väldigt bra att den då alltså som sagt har stöd för P3, vilket är den större färgrymden. Nu ska vi prata om det andra begreppet, Delta E, som diskutabelt är ännu viktigare. Det här numeriska värdet anger hur pass pålitlig färgerna från din skärm är. Desto närmare nollan du är, desto mer kan du lita på färgerna du ser på din skärm. Om du har ett väldigt högt Delta E-värde, då kan till exempel det du ser på din skärm se bra ut för dig, men sen när du exporterar ut det och skickar det till exempel din arbetsgivare eller din användare, då kanske det kan se hemskt ut för dem. Det är därför ett lågt Delta E-värde är extremt viktigt, för att du faktiskt ska kunna lita på att de färgerna du ser på din skärm faktiskt är så som de ser ut i verkligheten. För professionellt arbete brukar man säga att man ska ha ett Delta E-värde under 2. Och turligt nog så har den här skärmen ett Delta E-värde på ungefär 1. Enligt rthings.com, som är en oberoende sida som objektivt testar och mäter den här typen av grejer. Den andra anledningen till varför den här datorn är mitt val är på grund av prestanda. Jag har på den här datorn utan problem kunnat ha stora Figma-filer öppna, samtidigt som jag kunnat ha massa andra flikar öppna och kunnat sitta i Google Meet-videomöten. Så multitasking med massa flikar öppna, stora projekt och videomöten samtidigt har inte varit något problem alls. Det har flyttat på väldigt bra. Jag har även redigerat en hel del videos på den här datorn. Alla videos jag har redigerat har varit i 4K-upplösning från min systemkamera, och de har redigerats i Adobe Premiere Pro, där grading varit applicerat och även ibland lite lättare green screen eller liknande effekter. Och det har flyttat på väldigt bra. Vektorprogram som till exempel Figma, Adobe Illustrator eller XD flyttar på väldigt bra för mig, så att det borde det göra för er som jobbar mycket med vektorgrafik också. Om vi ska vara ärliga så har ju inte Macbook Air direkt det bästa ryktet när det kommer till prestanda. Men anledningen till att den här datorn ändå presterar så bra som den faktiskt gör är på grund av det nya M1-chippet. Tidigare så har Macbook Air-datorer varit drivna av processorer och grafikkort tillverkade av Intel.
Men med M1-chippet så har Apple alltså börjat tillverka processorn och grafikkortet själv, vilket givit en markant boost i prestandan. Anledningen till detta är att M1-chippet, som då alltså både agerar processor och grafikkort, är mycket mer energieffektiv, vilket resulterar i inte bara samma mängd prestanda utan till och med betydligt mer prestanda, samtidigt som den drar betydligt mindre ström. Och dessutom genererar den inte ens i närheten av lika mycket värme som förut. Resultatet av detta blir bättre prestanda, mindre strömkonsumtion och därför mindre värme och bättre batteritid. Detta resulterar även i att datorn inte behöver några fläktar. Så eftersom den inte har några fläktar så är den också alltid, oavsett vad du gör, helt tyst, vilket jag personligen tycker är väldigt skönt. Den tredje anledningen till varför jag valt den här datorn är på grund av portabiliteten. Med sin vikt på bara drygt 1 kilo så är den lätt att ta med sig till och från kontoret, och med en batteritid på ungefär 15 timmar, eller snarare 10 om man jobbar på tyngre projekt, så klarar man en arbetsdag även om man skulle glömma laddaren hemma. Okej, men Filip, är du sponsrad av Apple eller har du inget negativt att säga om den här datorn? Jag är absolut inte sponsrad, såklart. Och jo, jag har faktiskt negativa saker att säga också. Här kommer de. De enda uttagen på datorn är 2 USB-C-portar och ett hörlursuttag. Så du behöver förmodligen konka omkring på en USB-C-hubb. Och även om prestandan som sagt är väldigt imponerande så är den här datorn absolut inte gjord för till exempel tung 3D-animation eller stora komplicerade Adobe After Effects kompositioner till exempel. Så om du jobbar med väldigt processor- eller grafikkortstunga projekt ska du nog inte skaffa den här datorn. Och som ni kan se så är kvaliteten från den inbyggda webbkameran inte så bra. Okej. Det var allt. Om du nu skulle känna att du vill ha den här datorn så kostar en ny enligt prisjakt ungefär 12 000 kronor. Men du kan göra som jag gjorde, som köpte den begagnad. Och då finns det en begagnad på till exempel Blocket. Och där finns den för ungefär 6 000 till 7 000 kronor med Blockets frakt och köpskydd. Men om du är en person som bara måste ha en PC så kan jag verkligen rekommendera att gå in på rthings.com, som var den sida jag använde till mycket av den här videon. Och då kan jag rekommendera att använda filter som ser ut ungefär så här. Men det var allt jag hade att säga idag, vänner. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Som sagt var det här min första video. Så jag hoppas att den var okej åtminstone. Framöver kommer det vara videos som är lite mer direkt relaterade till UX. Men jag tänkte som sagt att det här var en bra första video. Du får jättegärna prenumerera på kanalen och gilla den här videon om den var insiktsfull på något sätt. Ha det fint, vänner, och ta hand om varandra, så ses vi igen nästa vecka. Hej då!